Välkomnar upp Rickard Nording, Stefan Ishizaki. Det handlar om AIK såklart. Och Stefan, vilken mittfältsbesättning. Det är överbefolkat där. Hur är det som spelar ikväll? Nej, det är jätteroligt. Så det blir bra träningar när man har bra kvalitet. Och det sätter ju lite press på en själv att man måste leverera både på träning och på match. Rickard, trebackslinje. Hur har du resonerat där? Ja, det började väl egentligen i fjol som en sån där stängningsåtgärd redan i första matchen mot Djurgården som jag gjorde. Och vi gick ut och följde upp det. Det var kanske 10 minuter, en kvart kvar i derbyt och vi gick över på en trebackslinje för att stänga matchen. Och det följde vi upp dagen efter genom att gå ut och träna på det vi upplevde för att på något sätt boxa och gå vidare. Och vi kände redan där att det är ett potentiellt spelsätt i framtiden. Och så låg det där lite på vänt ett tag och sen så mötte vi Kalmar borta och hade jätteproblem centralt med tre, alltså Romario är kanske ingen mittfältare så, men det upplevdes som det i alla fall tillsammans med Ismail och Rasmus Elm. Vi hade jätteproblem att komma åt dem. Och då var vi på vippen och göra den förändringen redan innan den matchen, och när utfallet blev så negativt som vi upplevde då, så kände att nej, vi kör på det här i nästa match. Och sen prövade vi det och sen har vi väl hållit fast i princip hela tiden. Du har roterat ganska mycket i truppen och så har du en ny anfallsbesättning. Hur ser du på den då? Ja, det blir väl egentligen det som avgör om vi lyckas infria det vi vill så väldigt mycket. Och först och främst upprepa förra årets resultat. Det är inte helt lätt att komma tvåa, och sen så är utmaningen ytterligare väldigt, väldigt stor att vinna ett mästerskap. Och jag tror att det hänger mycket på hur väl det slår ut med våra forwards. Ja, på tal om det var ju Obasi och Isak som var väldigt rörliga och jag tänkte på Iguana Niki gick till ÖSK. Var inte det varit en typisk sån spelare ni hade mött lite djupläggning? Kan man lagkara? Ja, alltså nej, jag kände inte det. Eller Björn är chef, det är hans beslut. Ja, för det, nej, vem ska ta de löpen? Nej, alltså på något sätt så... Det är väl starkt att säga. Ja, nej, men vi gick inte på det spåret. Vi hade gjort det naturligtvis som vi kände att det var rätt. Jag läste en väldigt intressant intervju med Noah Backman igår med dig, Rickard. Då var egentligen titeln där. Rickard Nording, galning eller geni? Stefan, vad säger du? Sitter ju precis här. Och jag vill du sa inte geni direkt. Nej, men jag tycker han är en otroligt duktig tränare. Förmedlar tydligt det han vill. Och den tydligheten är enormt viktig för truppen. Så att geni. Alla gamla spelare, många gamla spelare älskar Rickard. Vad är det med spelarkontakten som är viktigt? För mig så tycker jag det är passionen. Alltså att verkligen brinna för det man gör. Och det gör verkligen Rickard. Så att just den passionen, och det förmedlar han ut till hela truppen och liksom får med oss på den här resan som han vill ta oss på. Oerhört spännande lag i år, men en av mina absoluta favoritspelare förra året också är Ofori borta. Har ni spelare som täcker det, Rita? Ska jag svara på det? Nej, jag tänkte Rita, du kan få svara på det. Alltså från mitt perspektiv så känner jag att Ofori har, de skiljer sig ganska, alltså inom väldigt, väldigt snara sådär balansspelar begränsningar så skiljer de sig mycket tycker jag. Ofori är extremt explosiv i det bollhållande spelet. Hamnar han i trubbel så kan han explodera på ett sätt som är imponerande, och på något sätt blir inte av med bollen på grund av det. Är lite kortare i sitt spel, inte lika uppe med blicken, ser inte lika mycket. Och där skiljer sig, tycker jag, spelet framförallt mot hur Kristoffer spelar. Nu har Amin Afan också varit bra på försäsongen i den positionen, men Kristoffer är otroligt skicklig rent
funktionellt tekniskt och tror jag också har ett bättre, längre spel, ett mer avgörande spel i sig. Som jag tror att våra nyanser kan bli fina fast på ett annat sätt. Och jag är helt övertygad, och därför undrar om du vill att Stefan skulle svara på den. För att det skiljer sig att spela tillsammans med Ofori kontra Kristoffer. Ja, vi har också sett Kristoffer Olsson i U21 dominera väldigt i spel och possession. Det lär bli mycket bollinnehav i år också, Stefan. Det hoppas jag. Vi vill ju gärna kunna kontrollera matcher och styra tempot i matcherna. Och där kommer Kristoffer ha en väldigt stor roll. Ja, annars handlar mycket om anfallarna, precis som vi var inne på tidigare. Och det gör det också när vi tittar på mentometerfrågan när det gäller AIK. Fyller Henok Goitom tomrummet efter Alexander Isak är frågan. Ja, Goitom kommer visa gammal god form, succé senast när han var i AIK. Eller B, nej, Alexander Isaks nivå var för hög helt enkelt. Ser du Andersson? Löser han det, Henok? Kommer han upp i gammal form så är han en, för mig en jätteintelligent fotbollsspelare. Och riktigt bra för Assa Sjöre. Men bara hälften tror att Goitom kommer visa gammal god form. Han var ju suverän när han var i AIK senast. Och det är då honom i gruppen igen? Eller i gruppen nu? Han är ju fotbollsfilosofiskt lagd, så i det perspektivet så är det en ynnest att få vara honom nära. Samtidigt så känner väl jag att utmaningen är att det är lite så här 50-50. Det handlar om hans fysiska status och att det som han gjort nu, att det jag upplever som det starkaste med Stefan och Nisse till exempel, som också är lite till åren så där, det är att de spelar eller de tränar varje pass och står med flaggan längst fram och drar med sig de andra. Och jag behöver få ut en och till träning varje dag, för jag tror inte på det här att man har något halvupplägg för att man börjar bli gammal. Ja. Ja, jag måste bara fråga dig också, för det är som sagt spännande, många namn. Ni har också haft, eller har en del unga talanger. Alltså Gravesson, Kusumba tillbaka nu, Saletos. Hur blir det för dem? Ja, det är en utmaning för dem, absolut. Vi har en bra trupp. Samtidigt så märker man ju på de här unga spelarna att när man föreslår att det kanske är bra att du går ut på en utlåning för att få matchtid och så vill de inte. På grund av att förhoppningsvis att vi har en så pass bra verksamhet här som vi kan erbjuda utveckling och att företeelsen att vara AIK är också ganska maffig. Ja, gick det bra där, Rickard? Förlåt? Gick det bra där? Det här? Ja. Tack så mycket då, Rickard och Stefan.